Du, ta det lugnt. Det kan bli sådär när man är under stress. Ja, ja, men det känns lite jobbigt just nu. Jo, jag förstår det. Vad heter du? Gunnar heter jag. Heter Håkan. Ja, men då jag vet, jag förstår det. Jag vet verkligen det. Men det finns ju en annan sida av saken också. Du är duktig. Vet du, jag tycker det saknas någonting här. Det saknas en kram.